Nu när Melodifestivalen är över så vill jag påminna om hur viktigt det är med ett starkt public service. Med public service så menar jag en viss typ av program som bevakar samtiden, som granskar händelser och som informerar om fenomen. Ett folkbildande typ av program. Denna typ av program är viktiga ur ett demokratiskt perspektiv eftersom kunskap om samtiden och samhället ska omsättas till hur man avlägger sin röst i kommunal, regional, riksdags- och EU-valen. Många anser att kärnan i public service är tvångsfinansiering, alltså oavsett vilken typ av program som kommer ut så är programmet public service om det kommer från någon av de skattefinansierade mediehusen, Sveriges Television, Utbildningsradion eller Sveriges Radio. Enligt denna definition skulle vilken typ av program som helst kunna kallas för ett public service-program, bara finansieringen är obligatoriskt. Det är i sig självt inte speciellt konstigt, men om man accepterar den definitionen och samtidigt säger att man vill ha ett starkt public service, vad betyder det? Ja, då får man ett starkt public service hur man än gör, bara man skruvar upp nivån. Om det är mera lokal nyhetsbevakning eller ytterligare en deltävling i Melodifestivalen spelar ingen roll. Trodde jag. För det viktiga är inte att public service media är relevant. Det viktiga är att tvångsfinansierad media är starkt. Martin Ågård förklarar hur ett totalitärt samhälle fungerar. Public service kommer inom överskådlig framtid att vara fast i en stenhård popularitetstävling. Förlorar man slaget om publiken försvinner legitimiteten för skattefinansieringen. Public service ska inte vara relevant för att det gör relevanta program som kanske inte marknaden finner lönsamma. Public service ska konkurrera med marknaden genom att precis som marknaden vara så populär som möjligt. Då kommer man att titta på SVT och då kommer deras nyheter att slinka med av bara farten. Program som är irrelevanta ur public service-perspektiv ska ge relevans åt hela konceptet, för att citera Mats Örbrink i Svenska Dagbladet. Med samma logik skulle Kungliga Operan låta Håkan Hellström regelbundet sjunga för att institutionen ska vara relevant för breda delar av befolkningen och Dramaten då och då visa buskis med Stefan och Christer. Relevans genom irrelevans. Annars kan man ju försöka hitta det som gör public service unikt och försöka bli relevant på det sättet. Speciellt nu med tanke på hur rutten Melodifestivalen ändå har blivit när det gäller artister, produktion och musik.